Så den uppgift om komposantuppdelning i två dimensioner. Komposantuppdela kan man på engelska säga resolve into Components. Till att de använder inte ordet komposant. Det alltså en komponent av en vektor. På engelska ser man ibland Vector Component för komposant och scalar Component för det vi ibland kallar komponent. Men det ska vi gå in mer på sen. Om vi komposantuppdelar kraften f utefter u och v-axlarna med parallellogramlagen. Prova sedan triangelregeln också för att dela upp resultanten i två vektorkomponenter eller komposanter, Fu och Fe. Det är klart att U och V här hade kunnat vara X och Y. En av poängen med de här övningsuppgifterna är att det behöver inte vara X och Y utan du väljer de axlarna som är praktiska eller relevanta för problemet. Och Det kräver lite övning. Och I vår kurs på Kibbler är det här en preliminär uppgift. Det, är att det finns en lösningskiss längst upp bak i boken. Så du behöver egentligen inte den här videon. Men tycker att det här är lite svårt så kan det vara bra att först försöka själv och sen använda videon steg för steg eventuellt som hjälp. Men notera att det finns också lösta exempel i boken innan de här uppgifterna. Titta lite på lösningarna innan du bara ger uppgiften och se om du har förstått lösta exemplen och texten innan det i viss utsträckning. Men det är viktigt att inte köra fast i att läsa för mycket text. ta det länge för det att läsa, prova att hitta ett mellanting och läsa lite grann, skumma lite och bara göra några uppgifter. Så vi tar uppgift A. Den här skissen är given i uppgiften. Och det, kan, och det här kan kännas väl abstrakt och matematiskt, men det här är inte matematik utan fysik. Så kan vi jämföra det här med en uppgift i gymnasieutdraget. Då man försöker dra en bångstyrig häst med i två riktningar, U och V. Och Hästen måste dra med motkraften till den här kraften F. Och Det här gör det definitivt mer konkret. att Det här är verkligen rep som drar här. Man kanske tycker det är obekvämt för hästen att dra sådär hårt, så man kan säga att det är någon person som står och håller i här. Hur som helst, i gymnasieboken står det att för att lösa den här uppgiften, eftersom krafterna i den här och den här riktningen inte är vinkelräta, vi sätter 70 grader mellan dem, kan du inte beräkna resultantkraften. Det enklaste sättet är att rita av krafterna i lämplig skala, grafisk lösning. Alltså rita vinklarna här ganska bra och så ritar du 200 i något längdmått. Men här på universitetsnivå ska vi använda geometri eller vektorer så vi kan beräkna resultantkraften. I det här fallet så vet vi redan resultantkraften försöker, så att försöker räkna baklänges till de här Så Det första vi försöker är vektoraddition med parallellogram eller vektoraddition baklänges egentligen för att dela upp den här resultanten i två komponenter, En ut efter u och en ut efter v. Så när jag gör så här så försöker jag rita så att du kan rita det här på ditt papper. Den senare lösningen kanske jag inte ger så mycket detalj men det är bra att du tidigt kommer in i ett bra sätt Kladda inte i figuren i boken, utan rita alltid en separat figur och gör den så tydlig du kan. Du måste inte spara på papper, utan gör en ordentlig och tydlig figur, så både du själv och andra kan förstå. Första frågan var den här vinkeln 45. Det är relativt någon slags tänkt x-axel. Om du tänker på uppställningen med till exempel hästen, så har den här x-axeln ingen egentlig betydelse. Faktum är att vi kunde ha valt x-axeln så här. Vi kunde alltså ha vridet på huvudet lite till vänster och sagt att det här är horisontellt. Eftersom det är ett helt godtyckligt val, alltså ett val som får vi göra hur vi vill, så kan vi lika väl strunta i var x-axeln är. Det här 45 kommer inte att påverka svaret på uppgiften. Och de har bara tagit med det i den här uppgiftsspecifikationen för att man ska tänka kring det. Vad betyder den här vinkeln? Jo, för den här frågeställningen är det irrelevant. Så nu skissar vi in f här i vår figur och vi kan gärna sträcka den eftersom vi ska dela upp den i bitar. Och man sträckar den för att inte förvirra sig, att den här finns samtidigt som dess komposanter. Vi ritar in vinklarna. Och parallellogramlagen betyder nu att vi börjar vid pilen och så sträckar vi V-led ner här tills vi träffar U-axeln. Där diskuteras i boken. Känns det helt nytt så har, du, så har du antagligen inte läst i texten alls än. Så vi kan lika väl pausa och gå och läsa lite nu innan vi går vidare. Men är du med så kan vi nu markera ut komposanten utefter u-axeln. Vi gör samma sak åt andra hållet. I u-led sträckar vi hitåt. U-led betyder alltså att det här sträcket sträcker parallellt med det här. Men jag börjar det härifrån. Och då ser vi att den komposanten hamnar här. Och nu är vi så att säga klara. Vi har komposantuppdelningen, den här 200 n kraften i en kraft-fu i u-led, som är det här repet, så att säga. En kraft F i det här led, som är det här repet. Ett parallellogram definieras traditionellt av sina interna vinklar. Och Den här 30 är vinkeln till diagonalen, vilket också är okej. Men vi kan vara intresserade av vad är den här vinkeln? Om vi ska specificera interna vinklar i parallellogrammet. Det är bra att öva lite på grundläggande geometri. Så om du vet att det är 70 här, vad är den här vinkeln då? Jo, då är den 70. Därför att den här linjen var definierad som att den är parallell med den här. Och Det här är ju en viss given riktning. Så det är 70. Men om det är 70, vad är det här då? Jo, det måste vara 110. Och de två interna vinklarna i själva är nu 70 och 110. Så nu är vi så att säga klara. Det gör förstås inte om det står extra vinklar, men i en redovisning kan man vara tydlig och visa så här. Så Nu är den här första delen av den första deluppgiften klar. Och Nu gör vi triangelregeln istället. Och som du skriver i boken, det är lite av ett specialfall. Det här är en lite mer allmän strategi. Och Triangelregeln är en snabbväg att göra samma sak. Tanken är ungefär så här. Vi börjar försöka gissa vad komposanten ska vara utefter. Här. Vi provar med den här. Och Sen drar vi och sätter fv och verkligen vektor dem. Det vill säga vektorradation betyder att du tar ena pilen, så tar du nästa pil och lägger den i V-led. Och Då blir resultanten härifrån till hit. Men det är ju för kort. Vi vill att det ska vara till hit. Så du provar igen. det lite längre ser vi att vi måste göra. Och nu har jag givetvis valt det så att nu blir det direkt perfekt. Så det här är vektorradation med triangelregeln. Och I det här fallet gör vi det alltså baklänges. Vi gissa oss fram för att komma fram till den här resultanten. Men Hade vi börjat med frågan vektorradera f u och FV så får vi den här vektorn. När vi pratar om kraftmoment senare måste vi vara försiktiga med var angreppspunkten är för den här kraften. Men just nu pratar vi bara om vektoraddition och för att bara dem får vi flytta den här hur vi vill. Vad blir den här interna vinkeln? Har du övat lite nu så borde du snabbt kunna se att det måste vara samma som på andra sidan i parallellogrammet, det vill säga 110. Så det här är alltså resultantvektorn. Uppgift B, samma tanke. Vi börjar med att rita axlarna, V. Och vilken vinkel är det egentligen mellan V och U-axeln? Vi ser att det är 70 här. Hur mycket är kvar här? Det vill säga mycket är här. det här? Vi säga att det är 190 totalt, hela vägen. och Det är 180 härifrån till dit. Så det måste vara 10 kvar. Därför blir det 60 här. 60. Har du svårt med sånt här, i är 3 så kanske du behöver öva på några extra av de här preliminära uppgifterna. Det är därför de finns. Vi ritar dit 10 där och 400 var givet. Då ser vi att det är 120 här. Eftersom det är 120 på 60 är 180. Och så börjar vi härifrån och sträckar i V-led. Vi sträcker åt det hållet. och Då blir komposanten i U-led blir den här. 60 grader. Därför att den här linjen korsar så och den linjen är parallell med den. Därför blir det 60 grader här. Kolla att du är med på det. Och Då sträcker vi ner i U-led. Om vi har parallellogramregeln. Så det här är komposanten i V-led här nere. De interna vinklarna blir då 60 och 120. Om ni inte var med på det tidigare så finns det bara två unika vinklar i ett parallellogram. För det här kommer också vara 120 och den här kommer också vara 60. Till slut vektoraddition med triangelregeln. Det är lite av ett specialfall av det vi gjorde nyss. Så försök att rita någon vektor ut efter det här. Och Sen försöker du lägga en vektor som börjar här och slutar här borta och är parallell med v. Och vi ser att Det blir den där. Och det är 60 grader där som sagt. Nu borde det vara laddad för att göra uppgift c själv. Och lösningen finns som sagt längre bak i boken.